Fjärde låta är äntligen tillbaka. Ikväll tävlar Marika med det roligaste västkusten har att erbjuda. Komikerna Annika Andersson och Thomas Pettersson. Och i Karins lag har vi det alltid lika tindrande slagerstjärnorna Linda Bengtzing och Magnus Karlsson. Dessutom kungen av Stureplan, tjuren från Orsa, Kalle Moreus! Hjärtligt välkomna ska ni vara till Sveriges Television och Så ska det låta. Vet ni vad? Det är faktiskt Så ska det låtas 20:e säsong. Inte otroligt. Ja. Hade det här varit en annan kanal, då hade det varit nedlagt för länge sedan och återuppväckt. Men här på SVT kör vi nonstop. Det är inte bara en ny säsong här, utan vi har även en ny pianist på plats. Mina damer och herrar, varmt välkommen Karin Westerberg. Karin, det är ju inte vem som helst som får bli pianist här. Hur gjorde du för att slå dig fram i den här konkurrensen? Ja du, jag har jobbat och spelat i 15 år för att klara av det här. Det var liksom mitt mål och nu är jag här. Ja! Ja! Du ska veta att jag var ju ny förra året. Och första året är fruktansvärt. Sen blir det lite bättre. Det känns bra. Skämt åsido, varmt välkommen Karin. Tack. Bravo. Alltså, du, Karin, är du bra på tonartshöjningar? Jag är uppvuxen med slager. Och jag menar, vad sitter jag med för folk här? Det är klart jag klarar det. Det är så givet slagertema i ditt lag. Vad ska jag säga? Du, Linda, du är ju en väldigt känd person. Alltså man vet nästan allting om dig. Men inte riktigt allt, eller hur? Nej. Jag har nämligen fått nys om att du är väldigt bra på att fiska. Ja, jag fiskar, men jag är inte väldigt bra på att fiska. För jag fiskar länge, men jag får aldrig någon napp. Men vad är det... Vad är den största fisk du har dragit upp någon gång? Ljug gärna. Du ljuger ju så bra. Ja, det var... Ja, alltså den fulaste fisken var ju värmlänning. Han heter Peter Stålgren och han bor med mig nu. Aha. Han är ungefär så här. Okej. Bra svar. Magnus. Ja? Allsångsturnén du satte upp i somras, den kallades ju för... Tillsammans. Ja, tillsammans ja. Mm. Det var Linda var med, eller hur? Jag åkte tillsammans med Linda. Ja. Ja. Alltså vi i den här branschen, vi vet ju att det finns ingen mer hårt jobbande musiker än dansbandsmusiker. Mm. Slager är lite lättare. Och allsång, då sjunger ju publiken helt själv. Ja. Det här är ju din utveckling lite grann. Precis, jag jobbar mindre och mindre. Ja. Du har en klar strategi med det här. Ja. Ja. Smart. Alltså snart kommer ni att få sjunga både själva och tillsammans med publiken här. Varmt välkomna ska ni vara. Tack så mycket. Marika, ja? Tror du det blir några fotbollsramsor idag? Ja, det kan det nog bli. Jag känner mig mest som Pippi Långstrump här mellan Tommy och Annika. Marika. De här två människorna håller på helt olika lag. Hur ska du kunna hålla ihop dem här till ett lag idag? Men de har ju mig i mitten. Ja. Ja. Och vi, är vi Tommy och Annika som pussel i luskan? Ja, precis. Annika, ja? Du har ju spelat mycket fars. Ja. Då brukar man sjunga på dialekt ibland, va? Nja. Men du är bra på det, har jag hört. Kan du få ett smakprov? Sjunga på dialekt? Ja. Säg vilka jag ska sjunga så ska jag sjunga på dialekt. Jag var ung en gång för länge. Jag var ung en gång för länge sedan i flottare med fält. Alla jäntor var som vuxit i min hand. Ah. Jag tyckte det räckte så. Det var ju en sån skön lantlig stämning här inne. Ja, precis. Och jag vet ju du Thomas, du har ju en bakgrund inom lantbruket. Absolut.
Jag har en liten ett litet förlustjordbruk hemma i Halland. Eller ja, i och med att det är ett förlustjordbruk så har jag inte råd att ha mycket större. Nej. Vad kommer vi att få höra från ert lag ikväll i musik? Bara fotbollsramsor som du sa. Ja, precis. Och så en annan sån här jauva unga en gång. Jauva ja. Sen är vi här för att väga upp också för snygga människor som sjunger bra. Det finns ju överallt. Ja. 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 Varmt välkomna ska ni vara i alla fall. Tack. Jag är i alla fall väldigt nyfiken att se vad som händer när två komiker möter två schlagerstjärnor. Nu kör vi tycker jag. Då är det dags för första spelomgången. Orkestern kommer att spela en låt. Det kan vara en del av en låt. Det kan vara ett riff, det kan vara en intro, en liten slinga kanske. Så fort ni hör vilken låt det är så ställer ni er upp och sjunger. Är rätt låt så hakar bandet på faktiskt. Vi kör tre låtar som vanligt. Här är den första. Vad tror du att det är? Älskar ängeln. Ja, kör det. Ja. Jag hade aldrig trott på gudar innan jag såg dig. Hur fel jag haft förstod jag först när du stod framför mig. Dina spelande muskler fick mig att sukta av åstrå och av törst. Och mystiken som brann i dina ögon drabbade mitt hjärta först. Det måste vara dig Gud tänkte på när han skapade sin man. För det finns inte någonting som du inte kan älska det ängel. Tack. Bert-filmerna och serierna, eller hur? Ja. Mm. Lill-Babs som sjöng. Lill-Babs. Ja. Det blir poäng på det. Tack så mycket. Bra! Det är igång! Ja. Det är igång! Det är igång! Vi ska få en liten fråga också. Okej. Okay. Från älskade änglar till Ängelholm är steget inte så långt. Ängelholm kallas ju ibland för lerjökstaden. Men vad kallas den här sortens lerjök? Va? Bomra. Ja, jag kan gissa. Vad kan du tro att det är? Det är otroligt vad hål det är på den här. Vad tror du att det är? Alltså tv-spelsfreak som jag är så, och jag spelar Zelda så skulle jag gissa på Ocarina i så fall. Ocarina? Helt rätt svar! Oh! Nu kommer låt nummer två helt enkelt. Jag går inte i tre takt, men ska vi köra? Nej, men det känns ingen grej kan vara att testa. Hänger bandet på så är det rätt. Vi får exakt. Vi testar. Aha. Tonight I'm gonna have myself quite a good time. I feel alive. And the world is turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Mm-hmm. Don't stop me. 'Cause we're having a good time. Such a good time. Having a ball. Don't stop me.
Don't Stop Me Now, Queen. Det är poäng. Det var rätt! Queen var det där. Aretha Franklin kallas ju The Queen of Soul. Vad heter filmen hon spelade i 1980? Det måste vara Jumping Jack Flash. Eller hur? Det säger vi. Ja, säg det. Inte någon Supremes-film, nej. Nej, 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 nej. Då säger vi det. Ja, vi säger. Jumping Jack Flash. Fel! Nej! Då går frågan över. Ja, det var hon, tror jag. Jag tror det. Vi säger det. Vi säger det. Ja, jag vet, och eftersom det är såna vackra kvinnor som sjunger så vackert så gissar vi på Dreamgirls då. Nej. Nej. Blues Brothers. Ah! Ja, just det. Då var det utan poäng. Ja, men det var ju nära. Då kommer den tredje låten här. Varsågod. Är det bra, Thomas? Jag ger inte den, så jag har ju bott mig så in i bonden. Ja, men det gör ingenting. Nej. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen. You broke my heart. 'Cause I couldn't dance. You didn't even want me around. But now I'm back. Yeah. To let you know that I can really shake it now. 1, 2, 3. Do you love me? Underbar. Och så många tonarter. Ja. Många i princip ord. Alla. Do you love me? Det är klart det var det. Poäng på det naturligtvis. Ja. Nu kommer en liten fråga här till er. Den här låten var med i filmen Dirty Dancing. I vilken musikalfilm kan man höra den här låten? Ja, eftersom jag då är från landet så övertar det. Ja. Gris! Ja! Det är poäng det här naturligtvis. Gris! Ja! Och då står det efter första spelomgången 1 poäng till Karins lag. 4 till Marikas. Nu är vi lite uppvärmda, tycker jag. Vi kör igång med en strof. Här kommer 6 siffror. Bakom de här 6 siffrorna så döljer sig 6 ord som bildar en känd strof från en låt. Ni ska välja en siffra och naturligtvis försöka undvika bomorden som finns här. Och jag tycker att Karins lag får börja faktiskt. Vi tar nummer 1. Nummer 1. Vill. Vill. Vill? Jo. Vänta, vänta. Va? Just det. Vi kör akapella. All right. Okej. Okay. Vilket? Vi står upp. Vi står upp. Okej. Bra. Slå mig hårt i ansiktet så får jag känna att jag lever. Skjut mig här och nu, för nu kan jag dö. Slå mig hårt i ansiktet så får jag känna att jag lever. Skjut mig här och nu, för nu kan jag dö. Och du får göra vad du vill. Får göra allt och lite till. Du får göra så
Fantastiskt bra. Ja, det är bara att ta en till siffra. Vad bra ni var. Får jag? Du får. 1, 2, 3. Då tar vi siffra 3. 3. Inte. Ja, inte. Okej. Ska bara ta på mina danska byxor. Ja. Okej. Mina är från Östermalm. Okej. Jag flaggar runt. Jag vet inte vad jag hör till. Ännu en tur i byen. Vad fan ska jag ta mig till? Allt för länge har jag varit nära ram. Så många svaga människor i inre Köpenhamn. Jag ser en silhuett, du försvinner med. Men jag kände att vi är ju så... Ja. Vi älskar ju våra nordiska kamrater. Och ja, så. Jag godkänner ju det. Ja, du får fortsätta ta poäng. Eller ta en siffra. Fyra. Fyra. Nej. Och den är röd då, så vi hoppar över till Marikas lag. Jag tar. Två, säger du. Två? Två. Jag... Ja, nej. Mm. Kommer ni? Ja. Åh. Från radio strömmer gamla melodier. Och jag vaknar upp och spör mig vad som sker. Är det bara dröm? Tonarter i en låt, då gör jag. Ja. Och ska hon vara dansk, då är jag norsk. Ja. Ja. Det är bara att fortsätta ta en siffra. Ska vi släppa in Thomas och ta en siffra då, eller? Eftersom du... Men då tar jag ju den röda. Då säger jag 5. Inte längre vad? Jag är inte längre vad. Vad? Jag vet inte längre. Okej, kan du den då?
Kan du den då? Hur går det för er? Den kan vi. Vi kör den så nog. Nej, nästa. Jo, men kan vi kör. En och två. Och en, två, tre. Är det det här du kallar kärlek? Det här du kallar kärlek? Vill jag inte längre ha med? Är det det här du kallar kärlek, Lasse Holms låt? Ja. Det är poäng. Yeah. Nu kommer ju en bonusfråga här då. Med den här dängan vann Lasse Holm och Monica Tunnell Melodifestivalen 1986. Lasse Holm skrev även det vinnande bidraget Dag efter dag 1982. Vad heter gruppen som framförde den? Chips. Ja. Chips är helt rätt svar. Poäng igen. Jag tycker vi tar en strof till. Karins lag, ni får ta en siffra. Varsågod. Ska du ta? Nej, du tar. Ska jag igen? Ta igen. Men jag. Mm. Okej. Okay. Två. Två. Som. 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 Zum, zum, zum. Jag har en operaplåt. Ja, kan du inte ta din den där? Ja, vi kan testa. Vi kan testa. En, två, tre, fyra. En. Jag kan inte säga vad hon ser hos en sån som mig, men jag vet att hon inte bryr sig om någon annan än mig. Hon slutar jobba klockan sex och går direkt därifrån till telefon. Hon ringer att hon är på väg och går direkt därifrån. För när hon går förbi står pojkarna på rad. Inget hänt. Ja, då får ni ta en till siffra, varsågod. Nummer ett. Ett. Ingenting, men den var röd så det går över till lag. Marika. Du får ta. Du tar. Men ta inte sju. Nej. Nej. Då tar jag tre. Tre? Ja. Vis. Oj, oj, oj. Ja, okej. Okay. Finns det något? Jo, jag älskar en bonus. Ja, finns det något vid den? Ja. Ja. Mm. Ja, men ska vi ta hett? Jag förstår det. Jag förstår, jag kan inte. Kommer ni fram till någon? Jag vet inte. Det här är ni vet. Jo. Nu jädrar. Mm. One, two, three, four. Tycker du som jag så rider vi. För det känner jag mig fri. Lilla häst, jag skutt ut tal. Sitt i svansen ändå kvar. Så far och flyg och ryck och ränn och bomsiga bom ut i mässingen. Så kom och flyg och ryck och ränn och bomsiga bom ut i mässingen. Och tju och tju och tjusan sen och bomsiga bom var det small i den. Så far och flyg och ryck och ränn och bomsiga bom är du med på den. Och bomsiga bom är du med på den. Och bomsiga bom är du med på den. Ja. Vilken musikmaskin är där borta? Då får ni ta en siffra till. Vad får du ta då? Nu är det alltså... Thomas, tar du. Nu får du ta. Ja, men då tar jag fem igen då, för det gick på sist. Jaha. Fem. Som vi är. Men vad finns det mer? Nej, jag vet inte. Vad fan är? Jag vet inte. Men du, hörni, jag kan inte. Det är tråkigt att ligga under. Men jag tänker någon låt med här, dina svenska. Ja, dina svenska. Vad finns det för svenska? Vad sa du? Okej. Okej, ja. Varför har jag haft tonat här?
som en härlig gudomkälla. Rik och mäktig, djup och stor, är en kärlek, nåd och sanning som i Jesu hjärta ror. Kom igen allihopa! Han har öppnat alla porten så att jag kan komma in. Genom jorden har han frälst mig och bevarat mig som sin. En gång som en jagad söndagsskola. Jag växte upp i missionsförsamling så att jag kan älska läsarsånger, vet du, det är det bästa jag vet. Ja, jag är otroligt förtjust i dem. Nu får du ta en siffra till. Och nu är det hett. Ja, det, vad säger ni, tjejer? Nu är jag väl ja, det är du. Ja. Nummer 6. 6. Ja, det är bra. Nej. Tabu. Hjälp. Då gick det här helt plötsligt över till Karins lag. Okej. Okay. Ja, men är det pam pam pam. Jag hänger på den. Ja. Ja, men det förstås, ja. Förlåt, ja. Okay. I natt. I natt är det du och jag. Vi följer så lätt mista motståndets lag. Det är himmel som har nummer 7. Ingen stoppar oss nu. I natt kommer ge, kom och ta. Du är öga med oss, du är allt jag vill ha. Ingenting som vi gör ett tabu. Det är poäng det där, mina vänner. Bra! Äntligen! Två poäng! Det går så bra nu! Nu ska ni konstatera jättemycket. Right. Nu kommer en till fråga till er, helt enkelt. Måndag morgon sjunger de ju upp. Nu ska vi titta på ett inslag och jag vill veta vilken veckodag vi söker. Jag frågar, kan vi träffas? Och nickar jag och lo. Varje gång de rör mig varandra. Sommarna får människor att älska. Kanske älska. Vilken veckodag så? Ja, då får jag ångra mig då. Först är det ju midsommarafton. Alltid på en fredag. Sen är ju fredag i mitten där. Och det värsta var att jag kände igen också Lena och fräcka fredag. Så det måste vara en fredag vi pratar om. Jag ringer på fredag. Helt rätt fredag. Faktiskt. Fredag! Ja. Bra! Det är poäng! Poäng! Ja! Yeah. Vi tappar vi in. Snart har vi. Då är poängställningen efter den första strofomgången 3 till Karins lag och 6 till Marikas lag. Hur går det? Ni ligger lite efter nu alltså. Ja, men alltså, vi knappar in. Du märker liksom tempot nu. Det håller på att öka. Det känns som ni är starka i grunden liksom. Oh. Ja. Ser du här? Ja, titta. Då är det ju så här att då är det dags att sjunga slut på motståndarlaget. För nu ska vi göra duellen. Ni ska komma på så många låtar som möjligt på ett givet tema. Ni sjunger varannan sång tills det ena laget inte längre kommer på någonting. Då har det andra laget vunnit. Karins lag, ni ska få börja. Jag vill enbart höra låtar om färger. Kör. Ja. Okej. We all live in a yellow submarine.
ta den? Hej, det här bär ju emot. Det här bär ju emot. Ett, två, tre. Heja Blåvitt, heja Blåvitt, vår kära IFK. Vad har vi nu? Fantastiskt. Tack för ni har bett en liten boys smile. Ett litet rött paket med vita snören. Det kostar bara 1,75. Är du med på det? Helt klart. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Brun är mössan på mitt huvud. Brun är skorna som jag bär. Allt jag med brun tycker jag är vackert. För mitt hjärta, vem är pepparkakan? Vi är en begörd. Bruna ögon har jag förälskat mig. Just dina rosa på bal, rosa ja. På bal. Tänk att jag dansar med Andersson. Lilla jag med Fritjof Andersson. Alltså rosa på bal. Ja. Tänk att bli rosa på bal. Som populär. Ja. Nej, det är ju... Det är poäng till Karins lag. Ja. Det var ett kämpigt poäng alltså. Den var kämpigt. Bravo. Jag tycker vi kör en duell till. En duell till då. En till. Men alltså, är nu. Marikas lag, ni ska få börja. På riktigt. Jag vill höra låtar som innehåller tjejnamn. Vadå? Nej, ja. My, Delilah. La, da, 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 da. Här kommer Pippi Långstrump, tjolak, tjolaj, tjolaksan sa. Här kommer Pippi Långstrump, ja, här kommer faktiskt jag. Sensuella Isabella. Sensuella Isabella. Nej, okej, okay. Vad vill du ta? Nu. Då vill jag vråla, Carola. Kom igen som en bistra håla. Jag väntar i hörnet vid 7-11. Sara, nu vill jag förstå. Är det rätt? Jag vill locka alla blommorna som sen ska ges till den vackraste kvinnan som på jord kan ses. Maria Therese. Locka alla blommorna som sen ska ges. Japp. Okej. Och Linda är här och Karin är här. Hej och hej och hej och Mallan är här. Och på våra lilla fest har vi Kalle som gäst. Hej och hej och hej och alla är här. Ja, bravo! Ja, underbara, upplösbara Barbara. Underbara, upplösbara Barbara. Åh, herres rumpa. Den kan man pumpa.
Oh shit. Ja, bra. Ja, vilken otrolig omgång. Fantastiskt. Men... Marika, allvarligt talat, Rosa på bal, vad tog den vägen? Ja, men jag vet, men jag vill... Nej, men... Det var roligare sist ju. Rosa. Ni får i alla fall poäng. Poängställningen efter den här omgången är 4 poäng till Karins lag och 7 poäng till Marikas lag. Då ska jag kolla, är ni redo för bildfrågan? Ja. Ja. Då är det så här, bakom mig nu så finns 5 siffror och bakom dem så finns det 5 bilder. Ni ska öppna 2 luckor och sjunga en låt baserad på de 2 bilder ni får. Har ni sen en bra förklaring till den här låten så kanske ni får ett poäng av mig också. Jag tycker att Karins lag får börja och plocka 2 siffror. Ta en varsin. Ja. Okej. Okay. Jag tar 3. Och jag tar nummer 5. Oj. Ja. Och titta. Hä? Okej. All right. Det är det här är ju klockrent. Som en port som har öppnats på glänt. Släpp igenom ljus som gryningen tänt. Så ser mina ögon en värld. Så var jag tanken sin färd. Oh-oh. Som att växa upp ur en evighetssök. Stå mitt i livet och behålla sin dröm. Så växer en känsla i mig. Jag vet jag får den av dig. Men vi har en fruktansvärt naturlig förklaring till de här bilderna, helt Magnus. Helt klart. Kör du. Börja du. Ja, men alltså hon är kappan. Ni ser att hon är lite ledsen. Det är för att han är ju otrogen om igen. Om igen. Där borta. Hur för självklart. Men, ja, men det finns ju... Hon går ju ensam. Ja, han tittar och har dåligt samvete och bara... Ja. Ja, du, jag vet inte vad jag ska säga riktigt, men alltså, hon ser ju väldigt ledsen ut. Ah, ah, ja. Ah. Jag tror att det är Lena Philipsson som har designat den där för övrigt. Yeah. Ah, ja, jag tror att jag känner att jag viker mig och ni får en poäng. Ja. Ja. Men då ska ni få en liten fråga också. Vilken sångare hade en jättehit med låten Undressed 2013 och utsågs samma år till Sveriges bäst klädda man? Det kan inte vara. Jag ser Karn framför mig. Men... Ser honom? Ja, jag vet. Hur ser han ut då? Beskriv honom här inne. Jag ser honom. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Jag vet inte vad han heter. Aha, då blir det svårt. Ja, det blir väldigt svårt. Ja, nej, vi kan inte svara. Vi kan inte svara. Nej. Han klär sig väldigt bra. Ja. Då går det över till Marikas lag. Kim Cesarion. Kim Cesarion eller Kim Cesarion. Åh, Marikan. Det är poäng. Snyggt jobbat. Då kör vi Marikas lag här. Ni ska ta 2 siffror. Okej. Okay. 1. 1. Och 2. Och 2. Oh. Okej. Det där är ju något att bita i. Ja, jag tänker på.
låta fantasin skena iväg. Ska man... Det blir bra. En och två och en. Ska man fixa en fru bör man lite till mans kunna svänga sig i dans. I en lagom glad och svängig rytmik, det är något som kallas för musik. För inte kan man bara glida fram till en tjej och säga ska du följa med hem till mig. Först ska man ju rava fram till klockan tre, så kanske det blir te. Men jag saknar både järvhet och mod, och jag har inget särskilt blod. Och jag tycker techno, disco och funk är ett enda jävla duk. Men efter några geting vänder det tvärt och börjar svänga på höfter och stjärt. Fästar jag på gränsen till att jag ska spy, så breakar jag. Det här blir också väldigt intressant att få höra den här förklaringen. Ja, det är totalt klockrent. Hon är ju då vad den frun som han... Ja, du ser, hon har ju ring på fingret där, så hon är onekligen en fru. Det är det han vill ha. Ja, precis. Och han är ju då när han inte... När han då är onykter och dansar, då är han lite forskallig. Ja, och framförallt... Ja. Och får han inte sprit? Han får ingen sprit. Det blir inte mer glasklart än så. Det är poäng. Tack. Nu ska vi få en liten följdfråga också. Vem har skrivit barnvisan Bä, bä, vita lamm? Har du någon ull? Ja, ja. Jo, men det är ju nu. Nu höll jag på att säga fel, men det var hon som gjorde... Nu. Alice Tegnér, nej. Är det hon som gjorde... Ja, jag är Sabesco, men hon gjorde bara teckningar, va? Så det är då Alice Tegnér. Jag tror Alice på det också. Tegnér. Jag kör på det. Vi tror på det. Vi säger Alice Tegnér. Helt riktigt. Ja, oh, vad bra! Det är poäng! Ja, men det var bra. Ja. Då är det så här, mina vänner, att jag ska öppna den femte luckan. Då gäller det för er att komma på den gemensamma nämnaren för alla fem bilderna. Och ni ska sjunga fram svaret så fort ni har kommit på. Och jag kan ge er ett litet ledtråd. Vi söker en artist. Oj, här smalde det direkt. Kör! Okej, vilken låt? Ska vi ta den? Ja, den kan vi försöka. Ja, den kan. Vilken artist var det nu då? Svaret är Dolly Parton. Ja, men nu ska ni förklara. Ja. Nu ska ni... Fåret heter Dolly. Ja. Och sen så har vi hon har... en söderböna, tror jag. En... Ja, och hon har gjort en låt som heter United States of America. Just. Och sen så har hon gjort även en låt som heter The Coat of Many Colors. Yes. Där är den. Och så Working 9 to 5. Ja. Och sen skrev... I will always love you. Som de dansar till. Ja. Helt rätt. Ni får poäng. Ja.
Då är ställningen efter bildfrågan följande. 6 poäng till Karins lag och 10 till Marikas lag. Alltså jag tror faktiskt att jag har världens bästa arbete. Jag får vara här med de här två underbara lagarna. Jag får ha min älskade publik på plats. Men mina kära kollegor i Så ska det låta bandet under ledning av Johan Landqvist. Alltså, då tycker jag att vi kör en strof igen. Och Karins lag ska få ta och välja en siffra. Varsågod. Varsågod väl. Karin, Karin. 2. 2. Oui, oui. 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 Okej. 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 Du sjunger med mig. Okej, okay. Vi testar. Du hjälper mig. Now I have the time of my life. Oh, I never felt this way before. Yes, I swear, it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I have the time of my life, and I owe it all to you. Ba-ba-da-ba-da-da. Dansa to my, upp och dansa nu. Okay. I've been waiting for so long. Now I finally find someone that I need. We saw the writing on the wall as we met this magical fantasy. Now we take each other's hands 'cause we seem to understand. God's love me. We saw my vision. Okay, do it. Just remember. Fantastiskt. Vi kortade av versen lite. Vi hoppade lite. Ja, det är huvudsaken att den kom med. Ni får fortsätta och ta en siffra, varsågod. Får jag välja nu? Ja, okej. För jag har det. Ja, det är bra. 4. 4. Ja. Jag hade en annan då. Marikas lag. Hur är vi? Nej, vi tar väl 3 då. 3. Did. Last song. Alltså, ni ser väldigt hemlighetsfulla ut vid det där pianot där. Vad håller ni på med? Nej, vi håller på att stämma det här nu. Det här pianot, det fixar lite. Jag är här. Vi är strax tillbaka. Ja. Okej. Okay. Du, hon vill pussas. Men kan den, eller hur? Det är din. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Oj! Let's twist again. Like we did last year. Do you remember when things were really Det är helt klockrent. Det blir poäng på det här.
Det där var ju Chubby Checkers, Let's Twist Again. Apropå Twist, vad heter sångaren och frontmannen i heavy metal bandet Twisted Sister? Ja, åh gud. Han heter ju... Ja, du. Du kommer att bli tokig när du får höra. Ja, jag vet. Jag kommer bli det. Och ändå inte det är min genre. Men jag vet att jag kommer bli tokig. För jag vet precis vem det är. Men, Vi lämnar över. Han heter Dee Snider. Ja, ja helt rätt. Poäng för det. Ja. Och då, mina vänner, är poängställningen. 7 poäng till Karins lag och 11 till Marikas lag. Då, mina kära vänner, har vi kommit fram till kvällens sista rond faktiskt. Det heter titelmatchen. Jag har tagit några titlar och så har jag krånglat till dem lite extra så att det blir svårt för er att förstå vilka låtar det är. Men när ni kommer på det, då slår ni direkt i pianot, ställer er upp och sjunger. Det finns en massa poäng här att tjäna, så det är viktigt. Händerna på flygen? Mm-hmm. Har ni förstått? Ja. En svensk låt. Neka ej, ge tvetydligt besked. Bra tänkt! Säg inte nej. Kanske. En dag kan hända. Jag blir din vän. Säg inte nej. Säg kanske. Säger du aldrig. Vi ses ej mer igen. Det var bra så. Helt riktigt. Neka ej, ge tvetydigt besked. Säg inte nej, säg kanske. Det är Sven Ingrars, så det är poäng. Yes. Nu blir det bra. En engelsk låt. Min manliga kariespinne. Vad är det? Det måste vara slickepinne. Alltså, lollipop. My boy lollipop. Ja, okej. Okay. Eller? Ja, men det kan det vara. Hör du, ja, vi får prova. My boy lollipop. Hey. You make my heart go giddy up. You are as sweet as candy. You are my sugar dandy. Oh, oh, my boy lollipop. You make my heart go giddy up. You set the world on fire. You are my one desire. My boy lollipop. My boy lollipop. Oh, my boy lollipop. Min manliga kariespinne, my boy lollipop. Millie Small, det är poäng. Ja. Då kommer en engelsk låt. Vill ha. Kan du säga det igen? Ja. Nu, ja. Nej, vadå? Ja, men... Jaha. Okay. All right. Okej. Okay. Ja, jag kör. L. Some heat, oh, babe, I like your style. It was so bittersweet. Well, I care for you right there and there. I couldn't care who knew. I followed you anyway. Give me all night long. Give me. Give me. You're playing
Det var ju alltså helt enkelt vill ha, vill ha, vill ha. Gimme, gimme, gimme. Helt riktigt. Det är poäng på det. Och mina vänner, nu är det på det viset. Jag måste säga att det var en hård och en rättvis kamp idag tycker jag. Men mycket, mycket trevligt. Och jag ska berätta att poängerna blev följande. 9 poäng till Karins lag, men 12 poäng till Marikas. Vilken otroligt trevlig kväll det här har varit. Får man verkligen ha så här roliga söndagskvällar? Ja, man får, inte bara får, man ska ha det. Och speciellt om man får titta på Så ska det låta, annars kan jag inte ge er några garantier. Och mina kära vänner, en vecka går fort, vi är snart tillbaka här igen. Tack för ikväll allihop, hej då! Vi har gått i samma klass i snart ett år. Jag har gömt mina känslor så gott det går. Men när du tittar på mig ibland så river du muren som jag byggt upp. Jag går i första ring men jag fattar ingenting. Jag borde lyssna bättre men